I dagens avsnitt ska vi prata allvar. Eller inte allvar på det sättet, men ett klart och tydligt budskap som jag tror att du som musikkreatör faktiskt behöver höra ibland. Ja, jag också faktiskt för den delen. Nu kör vi. Nu behöver du göra färdigt saker så att du kan bli bättre. Ja, jag ska förklara hur jag menar. Jag får ganska ofta frågan så här: Isak, hur hinner du med att göra så mycket saker? Ja, ganska bra fråga faktiskt. Men mitt svar till detta är såklart deadlines. Det vet ni sen gammalt. Men jag ska förklara detta lite grann noggrannare idag. Hur jag liksom tänker kring deadlines och från vilket håll som jag ser på själva processen. Många ser ju den från starten, alltså att först får man inspiration och sen så skapar man och sen så blir det klart någon gång. Men jag ser den från andra hållet. Det är så otroligt vanligt i våran bransch att många av oss som skapar bara fastnar i det här märkliga molnet som är någon form av inspiration och glädje, såklart. Men också lite så här panik och lite så här oro. Man fastnar helt enkelt i det. Och jag tänkte att det är inte så kul. Jag tänkte att man kanske kan ta sig ur det molnet och hitta en annan väg. En annan lösning som kanske känns lite mer streamlined, lite enklare och som i alla fall fungerar väldigt bra för mig. Så istället för att börja med att ja, det kan vara kul att skapa någonting och sen så, ja, vad ska det bli för typ av låt? Och sen så, ja, vi får se om det blir färdigt någon gång och så får vi se om det kommer ut någon gång. Det är ett sätt att tänka. Det är inget sätt som jag själv tycker det är så bra. Och varför inte det? Jo, därför att det finns ingen struktur i det när det blir klart. Och blir du inte klar, ja, då blir du inte bättre heller. Jag har varit där, många har varit där, du kanske har varit där, att man börjar lite smått och sen så känner man in inspirationen och väntar in olika saker och ja, när kommer det bli klart då? Nej, det kanske inte kommer bli klart då. Jag tänker istället så här. Varför inte börja i slutet av hela processen och börja räkna därifrån? Alltså på releasen. Det datumet som din låt kommer ut, till exempel på Spotify. Det finns ju andra forum och allt det där, det vet ni. Men vi tar Spotify som exempel idag. Så att det datumet är superfast. Och sen räknar vi tillbaka några dagar innan det, eller veckor, beroende på vad det är för system. Och då landar vi på deadline. Alltså, det datumet när din låt är klar. Den ska vara klar. Din artwork, alltså bilden till låten, ska också vara klar. Men själva låten musikaliskt ska vara klar i rätt format och allting. Det är då den skickas upp. Sen beror det på vilket typ av system du har, vilken aggregator du har. Om du har en, två veckor eller en dag eller en, ja, någonting däremellan. Det är lite olika. Men det går att ta reda på din aggregator helt enkelt. Så att det datumet är superviktigt. Och innan det, vad skulle det kunna vara då? Jo, det är ju slutmixen. Då har du lagt sången kanske om du jobbar med en sångare eller sångerska. Och innan det, där har du då sångläggningen troligtvis. Alltså, man räknar bakåt hela tiden. Och innan det, då är det kanske en produktionsfas som man lägger in som en start- och slutdatum i också. Sen kan allting ändras lite grann med tiden. Alltså man har inslag av sång tidigt. Du har inslag av produktionen lite senare och mixen. Det hänger ihop lite grann. Men det kan fortfarande vara väldigt tydliga datum. Och det här är superviktigt. Så istället för att vänta in inspirationen. Börja baklänges. Börja med releasen. Sen sätter du datum för deadline. När du lägger sång etc. Är det så sen att du känner att jag tycker detta är så fruktansvärt svårt. Jag får aldrig till det. Jag får inte till deadlines, jag får inte till datum. Jag får inte till det här upp en nivåtänket som man måste ha för att få ut saker överhuvudtaget. Ja, säg då till så kan jag hjälpa dig med detta. Hör av dig på ett eller annat sätt här på kanalen eller skicka ett mail på info@iwm.se så kan du få coaching i detta. Jag förstår att det är klurigt och det här är ett litet mindset som man behöver ha. Jag är liksom entreprenör och då har man det redan att man måste jobba mot deadlines helt enkelt och få in det i ett projekt, i en projektform så att man ser startdatum och slutdatum. Det här är någonting man kan träna sig i. Jag har inte alltid haft detta utan det är någonting som jag så att säga varit tvungen att gå in i om man vill så att säga make a living på musikproduktion eller som företagare. Okej, ja, lite raka direktiv och besked idag. Men jag tänker att det kanske kan vara skönt att höra det ibland. Alltså att det är lätt att hamna i det här molnet som vi pratade om innan. Alltså, det är oro, det är läskigt och allt sånt där.
Kom igen nu, gör klart ett projekt, bli bättre. Och som ni vet, det är då vi faktiskt blir bättre. Det är ingenting som jag hittar på här, utan det är bara studera dem som gör mycket projekt. Vad händer i de andra projekten? Jo, de projekten är bättre än det första. Du kommer inte göra världens bästa låt direkt, men du kommer göra bättre och bättre och bättre låtar. Här finns hjälp att få gällande låtskrivning, producera, mixa, mastra. Och kanske är det så att du behöver hjälp med att lägga sång på din nästa låt. Skicka i så fall ett mail till mig så kan jag hjälpa dig med det. Och du, glöm nu inte det här forumet vi har på Discord. Alltså, ett forum där man kan diskutera allt mellan låtskrivning och Spotify via prod, via mix, via mastering. Man kan bli recenserad och man kan få hjälp och tips och tricks och allt det där. Det finns en invite-länk här nere i beskrivningen, så tryck på den och häng in där. Vill du prenumerera på kanalen så gör du det också såklart. Jag kan säga så här, det kommer mycket kul framöver. Och prenumererar man så blir det lite lättare att få tillgång till detta helt enkelt. Så ja, gör det om du känner för det. Gött! Hoppas du har en fin dag, så hörs vi snart.